Traktormannen Mats Paulsson har under lång period arbetat med sin speciella bandare. Det är en Munktells AE från tidigt 1940-tal som jobbade hårt på AB Svensk Torvförädling i Sösdala under många år. Mats har förvandlat ett skogsvrak till något alldeles makalöst. Med sig på fältet har Mats kompisen Jan som kör en Munktells 22. Även det är Mats maskin. Ja, jag heter Mats Paulsson och jag bor ute vid Hasslapp. Och det är då mellan Ängelholm och Helsingborg. Ja, det började 2006. Det var när min pappa gick bort. Och då hade man väl inget sådär intresse direkt. Och så har jag en granne. De höll på mycket med veterantraktorer och så. Så jag halkade in på det så att säga. Och sen har det blivit mer och mer. Och ja, nu hinner man knappt med att jobba utan nu håller man bara på med detta. Ja, det var väl lite då i början kanske. Då 06 när man började och vi var ute på lite plöjningar och sånt. Och då fick jag höra om att det fanns en sån här bandare, Munktell, som stod någonstans. Och ja, jag reflekterade inte mer på det. Och man förstod ju inte riktigt hur ovanligt det var alltså med en sån grej. Så att, och sen så, ja, sen tänkte man inte mer på det. Och sen gick åren. Och jag köpte ju rätt så många traktorer då. Jag hade en åkare som körde och hämtade lite överallt i Sverige. Och han hade trailer. Men sen gick han tyvärr bort. Men sen hans bror var ju kvar, eller bröder. Och då blev det så att de hade den här Munktellbandaren. Och det hade jag inte en aning om. Så att jag åkte och tittade på den. Och det är väl en 2 år sedan ungefär. För de skulle ju städa på den här tomten. Det var lite andra traktorer också. Men det var ju mest denna jag var intresserad av. Och när jag såg denna då med de här banden. Tänkte jag, den är ju så jävla fräck. Nu var det ju liksom väldigt dåligt skick. Men det viktigaste var det. Och det var banden och växellåda här. Det var ju det. Det var ju där. Så att jag tänkte, det går att få ihop. Det är bara att leta upp en traktor. Och det har jag gjort också. Jag hittade en BM2. Som jag då tagit motor. Och alla de grejerna som felade, tank, huv. Det var ju, låg ju en Deutz-motor i, de hade ju tagit bort de här tankhjulmotorerna i och med det brann. Det var inte så bra med Thomas och ha tankhjulmotor. Så nu är den ändrad tillbaka till original, så mycket man kan så att säga. Och det är ju en AE-banda och det har gjort 12 stycken. Och det var ju Svensk Torvförädling i Sösdala som köpte de här 12. Det kan man ju se på banden, för de byggde jag mycket och har ju ändrat med banden, så har jag lagt ryska band på dem. Och det var ju sånt de gjorde där.